Kom det där. Nej, det var det inte. Springa utomhus, bli tillsagd olika kommandon, göra som de kommandorna säger åt mig att jag ska Inte var nu här. Men då blir min hemma på. Kommer du att man. Men det var det inte va? Nej, var det inte. Nej, mamma. Stella, vem pratar du med? Mamma. Jaha, vad säger mamma då? Då är där är min tur. Jaha. Tur är de i huset. Jaha, i huset. Nej, det var mamma. Nej, var inte morvarna. Mamma.